31, 36 matte 2b matte 2bc, 31, 31 matte 2c. Ett företags logotyp är gjord av två lika långa kordor och två radier i en cirkel. Bestäm vilken x. Förlåt. Vi skulle bestämma den x där. Men om ni kan tänka er nu att den här är medelpunktsvinkel på den radvinkel 40. Så om jag kallar de är lika långa. Så att den här är medelpunktsvinkel. Jag kallar den till V. Så V är lika med 2 multiplicerar 40. Grader. Är lika med 80 grader. Och motivering där, jag skriver inte nu. Kanske ni är jättetrött att det är långa video som kommer nu. Men motiveringen är att vi är medelpunktsvinkel av randvinkel 40 grader. Då är det 80, de är två stycken randvinkelsatsen då. Okej, men ni måste skriva. Då har jag här nu den. Så 360 grader, 60 grader minus 80 grader är 240, nej, alla. 280 grader. Och motiveringen är ett varv är 360. De är likadana, så det vill säga det här också ett x. De är lika. Så. Så har jag 40 grader, är därmed 280 grader, är därmed x, är därmed x är lika med 360. Och ni måste ha motivering. Motiveringen är att fyrhörningsvinkelsumma är 360. Så har vi 2x, är därmed 320 är lika med grader, är lika med 360 grader. Subtraherar vi med 320 där. Subtraherar med 320. Just det. Varför vi har använt två stycken x där. Därför är det en likben. Ni kan också skriva där. Basvinklarna på en likben triangel är likadana. Därför den här, om jag skriver triangel här, så den här är basvinklarna. Och vi har två likbenta triangel, så det vill säga de är likadana. Även den här är likbent triangel. Då har vi 2x är lika med 40 grader. Och då har vi dividerar med 2. Så har vi x är lika med 20 grader. Er bok har rekommenderat så här. Man kunde dela den. Kan ta en annan penna. Gul. Den här. Man kunde dela den. Så. Så att den här är 20. Den där är 20. Den bisektris. Aha. Ni ser inte det. 20 grader och de är likbenta nu då, de är likbenta trianglar, den här och den där är likbent, så det måste vara x måste vara likadana med 20, därför de är likbenta, alltså basvinklarna är likadana. Den som jag gjorde är lite mer krångligare. Som vanligt, jag gör krångligare saker än
boken föreslår. Men den här är jättebra idé. Den här är radien. Den där är radien. Så har jag likbenta trianglar. Så om den där är 20, den här. Och det här måste vara 20 också. Därför de är likbenta. Den där är likbenta triangeln.